bra med er? Nu äntligen kommer den här videon som jag har kämpat med i cirka 20 timmar. Allt har bara gått fel när jag spelade in allting, det blev ingen video, den försvann, allting bara blev kaos. Men nu äntligen är vi här och jag hade tänkt att göra en The Sims 4 gameplay. Jag samarbetar just nu med The Sims och därför fick jag hem det här spelet tidigare än vad de i Sverige fick. Det här spelet släpptes den 4:e i Sverige, jag fick hem den 3:e, så jag har hunnit spela lite och jag tänkte att ni får hänga med mig i gameplayet här. Eftersom jag samarbetar med The Sims just nu så pågår det en tävling inne på min blogg. Så klicka in på min blogg om ni vill ha chans till att vinna det nya Sims 4-spelet. Jag har även en The Sims-kategori på min blogg, så om ni vill så kan ni gå in och klicka på den. Där har jag lagt upp massa gameplays från när jag spelar Sims 3. Och så ger jag tips på vart man kan ladda ner hår, kläder, accessoarer och möbler till de andra Sims-spelen. Så är ni intresserade av Sims kan ni checka in det. Jag är jätteförkyld just nu och har därför väldigt ont i halsen, så det är kanske därför min röst låter lite annorlunda än vad den brukar göra. Men jag tycker att vi kör igång ändå och ni får hänga med mig under spelet. Jag kommer berätta vad jag tycker är dåligt och vad jag tycker är bra med spelet och så får ni helt enkelt ta del av det. Så jag tycker att vi kör igång med att börja skapa en sim. Jag kommer då att försöka skapa mig själv och då börjar jag med att kontrollera rösten. Jag är inte jättemörk röst men jag är inte jätteljus röst heller, så jag tyckte att det här passade bra. Så är jag en young adult, alltså jag är inte tonåring men jag är inte helt vuxen. Gångstilen är den som passar mig bäst. Jag vet inte, den första tror jag. Jag ska kolla igenom alla här. Ja precis, den första passar bäst tycker jag. Sådär. Så ska jag ha ett namn, då skriver jag Moa Murderess eftersom det är det jag heter. Och så ska vi välja egenskaper för min sim. Eftersom jag jobbar med bloggen så jobbar jag med att skriva och därför väljer jag att välja skrivgrejen, vad det nu heter det kallas. Och sen så ska jag bara lite snabbt välja egenskaper som passar mig. När jag är klar med det så ska jag börja att skapa min sim och göra den så lik mig som möjligt. Det här kommer jag att snabbspola över. Vill ni testa att skapa en sim om ni inte har spelet så finns det en demo att ladda ner på Sims-sidan. Så det är bara att gå in och ladda ner den där så kan du testa att skapa en sim. Det jag gillar med det här är att man kan verkligen dra och ändra väldigt mycket i ansiktet och kroppen och så här. Det är mycket mer fritt och det tycker jag jättemycket om. Det jag inte tycker om är däremot sminket. Det finns väldigt lite utbud på smink. Jag är oftast alltid väldigt mörkt sminkad runt ögonen. Och den enda sminkningen som fanns med det var en grön eyeliner till det. Det ser jättekonstigt ut och det passar inte. Dessutom saknar jag också väldigt mycket att kunna få upp en färgkarta och ändra färgerna själv. För nu har de bara ett visst antal färger man kan välja mellan som hårfärg. Och alla de färgerna passar inte mig. Jag skulle gärna vilja ha andra färger. Så här ser jag ut just nu, eller min sim i alla fall. Jag tycker att det liknar mig väldigt mycket, i alla fall på kläderna. Så nu tycker jag att vi sparar den här, klicka där och sen så flyttar vi in helt enkelt. Okej. Det som är nytt med The Sims 4 är det här med att de har delat in det i olika grannskap typ. Så när man flyttar in i ett grannskap så kan man bara gå runt i den lilla delen. Man kan inte ta sig till den andra delen av husen. Och det tycker jag är jättetråkigt. Det var det jag älskade med The Sims 3, att det var så himla öppet. Där man kunde gå verkligen överallt i hela staden. Det älskade jag. Men det kan man inte göra i The Sims 4 och det tycker jag är jättetråkigt. Så nu ska jag bara hitta något hus och flytta in i här. Så ska vi se. Något litet skithus. Eller ska jag kanske köpa en tom tomt och bygga själv. Jag gillar ju att bygga hus, så jag ska bo någonstans. Den där. Ja, vi kör på det. Vi testar att bygga ett hus själva. Så får vi se hur det funkar. Min dator är lite seg. Det är säkert bara för att jag håller på att filma just nu. Alltså är det någon annan än jag som älskar musiken i The Sims? Det är typ det bästa som finns. Bästa musiken någonsin. Jaha, ja. Så där. Åh, vilket fint hus jag har. Där är då alltså min sim, jag. Och ska vi ta och pausa kanske. Och ta och bygga någonting. Ett hus. Det som är nytt i The Sims 4 är att man kan lägga till hela färdiga rum som redan är klara. Och det här älskade jag. För att jag är alltid så här. Jag har alltid svårt att bygga ett hus från grunden när man ska göra alla väggar och sånt. Det brukar bli bra, men jag tycker det är jätteskönt att de har faktiskt färdiga rum till... Ja, men det här är också bra för nybörjare som bara kan lägga in färdiga rum, så slipper de hålla på och dekorera och sånt själv. Så jag tänkte bygga det här huset enbart med färdiga rum faktiskt, för att se hur det kommer att fungera och se om jag har råd ens. Nu tog jag inte det billigaste, näst billigaste. Det funkar. Och det jag älskar med nya byggläget i Sims är att man kan vända och vrida rummen väldigt lätt. Man kan flytta rummet hur lätt som helst. Det kostar i och för sig pengar att flytta rummen. Men det är så klart värt det, för det sparar tid och det är verkligen, alltså det är underbart, jag älskar det. Alltså jag är verkligen helt förälskad i det nya byggläget i The Sims 4. Det är väldigt lite jag är imponerad över med nya spelet faktiskt. Men just byggläget, alltså jag älskar det. Jag älskar alla nya saker. Jag älskar att det är så lätt att bygga. Det är så lätt. Och sen så finns dessutom alla möbler och sånt i samma byggläge, om man säger så. I 3:an så var man ju tvungen att hoppa mellan typ, jag vet inte om det heter köpläge och byggläge. Kommer inte ihåg. Så allt finns ju här som man kan se. Och jag försöker hitta vad man stänger av de här tipsen. De kommer upp hela tiden, det är så irriterande. Men jag har inte hittat någonstans där man stänger av det. Så jag ska testa här och se om jag kan hitta vart man stänger av dem. Okej, jag hittade det inte, så vi får helt enkelt dras med att det kommer upp lite tips då och då. Vi får helt enkelt ignorera det. Så jag vill bygga fler rum. Men jag tänkte att jag bygger en liten hall innan jag lägger till fler rum. Så att det blir jättebra. Så där. Ska bygga ett... Nej, inget till. Det här älskar jag också, att man kan bygga ett helt rum istället för bara bygga väggarna och sådär. Det är mycket, mycket smidigare. Det går mycket fortare och det är så mycket bättre. Alltså jag älskar verkligen det. Så nu ska vi se om jag hittar ett vardagsrum. Fint. Det där var ju fint. Det kostar 3,7. Jag tar det. Så sätter ihop den där. Så blir det perfekt. Så vill jag bara rotera det. Inte dit. Sådär. Flytta det. Så där. Och nej, nu har väggen där blivit helt knasig. Nej! Vad händer? Okej, jag gör... Nu fattar jag ingenting. Varför blev väggen mindre för? Bara för att jag roterade hela... Nej, det har försvunnit en del. Jag får göra om helt enkelt. Sådär. Flytta rummet hitåt. Som ni ser så blir det minus här när jag ska flytta rummet. Vänta. Nej, men det där funkar inte. Vad gör jag? Vad håller jag på med? Så irriterande! Så. Flytta iväg rummet dit bara. Som ni ser, där kostar det pengar för mig att flytta hela rummet. Så vill jag ha det. Går det att sätta fast nu? Tack. Thank you. Så där. Då har vi en hall, ett vardagsrum och ett kök. Så är allt redan möblerat och det är tapetserat och allting, det är så himla fint. Så då ska jag bara sätta till en dörr, vad ska det, därför så. Och så ska vi ha en ytterdörr också. Den där är fin, fast jag vill ha lite mer fönster tror jag. Eller? Ja, den där är fin. Den där blir jättebra. Så vill jag gärna ha en liten grusgång. Finns det grus? Här är stenar i alla fall. Nej, den där var inte så snygg. Oj. Det är så svårt med nya kontrollerna att styra med. Så den, vi testar den. Nej. Den där då. Var väl okej, men nej. Jag vill ha någon som ser mer stenig ut. Vi går tillbaka till sten där. Den där. Nej, den. Den där blir bra. Den blir fin. Den tycker jag om. Så, nu behöver jag alltså ett sovrum. Ska vi hitta. Färdigt sovrum här. Där ser väldigt litet ut. Det såg inte jättekul ut, men fan bättre än det lilla. Det där var jättefint, men för dyrt. Det kommer inte jag ha råd med. Vad finns det för? Jag gillar rosa. Jag gillar den rosa bäst. Så den köper vi och så sätter vi den där. Och jag tycker att rummet är... Oj, det var en dörr. Och då, den kan vi sätta där istället. Nej, eller? Ja, fan. Nu sitter den på fel väg. Där ska jag sitta. Så. Garderoben behöver jag inte. Den är lite för stor tycker jag får köpa mindre sen. Mattan behöver jag inte. Tavlan var lite fin. Hur ska man? Jag vill förminska väggen lite. Hur gör jag då? Den där testar vi. Kan jag klicka på det? Eller? Klicka på rummet? Eller? Nej. Hur gör jag för att förminska rummet? Så. Nej, det där blir bra. Sådär! Ni ser hur lätt det är att bygga. Och här kan man ändra storleken eller höjden på väggarna. Man kan ha jättehöga väggar och mellanväggar. Och så kan man ha små väggar. Jag tycker att mellanväggar är väldigt fint. Men den här gången tänker jag köra på korta väggar. Mellanväggar är väldigt fina. Det är så här högt i tak. Men jag gillar små väggar så jag kör på det den här gången. Nu ska vi ha ett badrum också. Toalett och dusch är alltid bra att ha. Det är för litet, tråkigt. Jag vill ha det där, men det är lite för dyrt. Så den där tycker jag. Jag älskar svart. Så den tycker jag att vi tar. Och så sätter vi den där. Och så måste vi rotera, för jag tycker inte att den blir bra där. Flyttar vi den så att det inte blir kaos igen. Så roterar vi. Det där blir jättebra. Det där blir superfint. Och så flyttar vi tillbaka den. Och då får vi tillbaka våra pengar som vi förlorade när vi flyttade hela. Så där. Det tycker jag. Det blev ju jättefint. Då har en dörr in till sovrummet där. Bra. Allting har dörrar. Köksdörren sitter där. Den ska ju sitta någon annanstans. Vi har ingenting till vardagsrummet. Så då. Fan, man på den vägen. Flytta lampan. Vi sätter den. Det blir bra. Papperskorgen, flytta på dig. Jag är fortfarande lite ovan med kontrollerna här. Den vänder vi dit. Och så tar vi dörren. Nej! Så tar vi dörren och flyttar dit. Så det där blir ju jättebra. Det blir ju så fint. Så nu ska jag bara designa huset lite mer. Sen så återkommer jag när jag är klar helt enkelt. Så där, nu är huset klart. Visst är det fint? Det är så beautiful. Så här ser köket ut då. Jag flyttade bänkarna lite och så bytte jag tapeter till en vit tapet. Så satte jag dit lite fler fönster. Och vardagsrummet ser typ nästan exakt likadant ut. Jag tog bort en soffa och satte dit ett skrivbord och en dator istället. Dator är alltid bra att ha i The Sims. Så att man kan söka jobb och skriva. Och sådär. Så gjorde jag om sovrummet lite. Jag bytte säng och bytte tapeter. Och golv tror jag att jag bytte också. Yes, och så har vi badrummet där. Jag tog bort mattan, men annars är allt likadant. Satte dit fönster också. Så det är ju jättefint. Jag älskar verkligen byggläget i The Sims. Typ det bästa. Jag kan inte sluta bygga och det finns så många söta, fina små detaljer som man kan lägga upp överallt så. Ja, vi kan väl testa att börja köra nu. Där nere har vi alla mätare. Och där kan jag gå och hitta ett jobb. Så det ska jag göra nu. Ringa och kolla jobb. Och här finns alla jobb. Man kan jobba som astronaut, som kock, underhållning. Och så kan man bli kriminell. Alltså det är typ sådana yrken som har funnits tidigare. Och det tycker jag är lite tråkigt att de inte har skaffat nya jobb. För det tycker jag, det har jag verkligen saknat. Så här annorlunda jobb. Men jag ska bli skrivare eftersom jag är bloggare så ja, passar ju det bra. Vad fan gör han? Varför? Jag är uttråkad. Jaha, det här var ju ingen trevlig. Det är ju han, vad heter han, Mortimer, som alltid är huvudperson i typ The Sims. Eller inte huvudperson, men har alltid funnits där. Då börjar jag alltså jobba på söndag 11 AM. Alltså jag har aldrig fattat om AM är på kvällen eller om det är på morgonen. Vad är det här? Okay. Jag har väldigt svårt för AM och PM. Men ja. Där. Och jag ska bli en bestselling author. Så det där är... Ja, jag vill bli en berömd författare helt enkelt. Och det där är vad jag kan göra för att bland annat uppnå det. Jag ser bort med tipsen. Jag gillar inte att ha tipsen. Jag vill bara att de ska bort. Men de funkar inte att ta bort. Så ja, nu hoppade vi här. Jag tycker att vi börjar med att testa att öva på att skriva. Och det här Sims är ju på engelska. Jag är ju så van att spela på svenska. Så därför är det så svårt för mig att vissa ord, jag bara, men vad är det här? Jag fattar ingenting. Jag är så van att allt ska stå på svenska. Så står det på engelska, då blir jag så här, bara, what? Kolla, nu sitter jag där så fint och skriver och bloggar lite. Mail har jag inte fått än. Oh, vad är det där? Yay, jag fick writing skill. Woohoo! Jag blir bättre och bättre på att skriva, det är bra det. Där kan jag se. Jag behöver skriva i 3 timmar så blir jag belönad. Eller ja, det blir bra för mitt yrke att skriva i 3 timmar. Så då tycker jag att vi gör det. Jag tycker att snabbspolningen känns lite långsam. Jag vet inte om de har ändrat på det eller om det faktiskt bara är samma hastighet. Men det känns som att den går mycket, mycket långsammare i 4 än vad det gör i 3. Men jag vet inte, de har säkert inte ändrat på det. Yes. Där står det. Performance. Daily task, read a book. Okej. För att jag ska göra bra ifrån mig på jobbet så ska jag också läsa en bok under dagen. Så och jag har ingen bokhylla. Det måste vi köpa. Förlåt om jag sitter här och snorar lite, men jag är jättesnorig. Bokhylla. Och det där kids. Men den vill jag inte se. Den tycker jag om. Jag gillar allt som är vitt. Jag älskar när det är så här vitt och stilrent. Jag älskar också allt som är svart. Så den där tycker jag sitter där. Och så går vi vidare. Och okej, vad är det där? Ja. Whatever. Där. Köpa en bok. Okej, vad finns det man kan köpa för någonting? Åh shit, det finns ju jättemycket. Här är alla olika kategorier man kan välja mellan. Jag vill nog ha någonting som jag kan lära mig av att läsa. Ska se vad som finns här. Karisma. Vad är det för något? Ah, ett recept. Och där finns det writing. Skriva. Det behöver ju jag, för jag ska lära mig skriva. Så jag tar volym 1 och så tar jag volym 2 också. Lika bra. Där. Jag har nästan inga pengar kvar. Så också så kan vi ta och läsa de där. Vart är... Nähä. Vart tog den vägen då? Det här är ju inga som man kan... Okej. Open. Jaha, det hamnar i min egna katalog. Okej, då förstår jag. Det är det här jag saknar lite med The Sims 3. Jag vill gärna åka till bokaffären och köpa böcker istället för att kunna köpa det liksom när man är hemma. Det tycker jag är jättetråkigt. Så det saknar jag verkligen. Att ha en så här öppen värld där man verkligen kan gå överallt. Liksom jag kan öppna världen, klicka på biblioteket och bara, åk dit och köp böcker. Typ. Ja, nu har jag suttit 3 timmar. Ska jag ta och läsa en bok eftersom det var det jag också behövde. Sen så tycker jag också, någonting jag alltid har saknat i The Sims är svårighetsgrader. För mig har det alltid varit jättelätt att göra så att mina simmar mår bra och så att de lätt klarar sig i arbetet och lätt kan bli rika utan att använda något fusk. Det tar typ om en generation, alltså det tar... Alltså det är verkligen jättelätt för mig att lyckas med det. Och det tycker jag är tråkigt för jag vill att det ska vara lite kämpigt. För i verkliga världen så är det inte så lätt att bara, när jag blir gammal då kommer jag vara miljonär eller jag vet inte. Så jag tycker de borde ha så här svårighetsgrader tycker jag. Så här lätt, medium och svår. Det vore jättekul. Så kan man få lite mer utmaning än vad man faktiskt har. Okej, vad är det här? Jag vill chatta med honom. Nej, det vill jag inte göra. Men hitta ett jobb, det har jag redan gjort, vad fan. Vad är det där för rolig? Henne tycker vi pratar med. Fun introduction. Det är bra, för jag är alltid rolig när jag presenterar mig. Jag ska bara, det är inte alls det. Och ibland. Jag har jätteont i min hals. Och där är jag. Juhu! Och det är typ så jag hälsar. Hallå! Istället för juhu så gör jag hallå. Vad kul, det låter som mig. Vad är det där? Share creative ideas. Åh gud vad det var dåligt på engelska när. Okej. Vad är det där? Okej, jag fick lite karisma skills. Okej. Ja, vi pratar om teleskop. Hon verkar tycka det är kul i alla fall. Vad ska vi göra? Jag kan vara romantisk. Det där verkar kul. Jag är en sån som gillar att skämta sådär. Det där var så kul. Vad är det där? Jag vill krama någon. Kan jag krama henne? Nej. Testa den där. Fråga. Swag! Och så kommer en spegel fram. Vad fan? Simska alltså. Simska säger man. Simska. Jag vill krama någon. Men vart hittade jag det? Funkar det ju inte på romance. Jag ska ha en dejt. Hon var för sig väldigt söt. Kanske ska fråga henne om en dejt någon gång. I don't know. Maybe. Vad ska vi göra nu då? Vad är det där? Jaha, det är för att jag är glad och därför kan jag välja just den där. För att jag har ett glatt humör just nu. Good thing. Pratat om basketbollar och... Woohoo! Vad ska vi... Vad kan man bara... Vad händer nu? Jag är energized. Energi, väldigt mycket. Vad kul. Varför står vi så långt bort ifrån varandra och pratar? Snacka om pengar. Oj, jag behöver gå på toa. I need to go in the bathroom. Så klicka på den och ljus. Oj, nu klickade jag 2 gånger. Där, snabbspola lite. Alltså jag är en sån som snabbspolar hela tiden. Jag kan inte gå en hel simsdag och bara ha på play-knappen. Jag snabbspolar allt. Där sitter jag på toa. Visst är jag söt? Bra att jag tvättar händer efter att jag gör det av sig själv. Vad är det där? Get the promotion. Men det låter bra. Finish reading a book. Det ska jag göra. Men vi kan... Jag är inte så hungrig men vi lagar maten då. För att se vad som finns. Skill. Det där låter gott. Single serving. Yes. Ska vi se om det börjar brinna eller inte. Det tycker jag verkar bra med The Sims 4. Vad jag har sett på så här gameplays och sånt, så är det väldigt lätt att det börjar brinna när man lagar mat. Eller att man får en chock, elektrisk chock när man lagar elektroniska saker. Och det tycker jag är jättebra, för det händer nästan aldrig i trean. Jag tycker det är, jag vet inte, det är lite blandade känslor. Det är klart att jag inte vill att mina simmar ska dö eller så. Men samtidigt i trean, mina simmar dog aldrig av att det började brinna eller att de fick någon elchock eller någonting. Så jag tycker det är lite mer spännande att det faktiskt, vad som helst kan hända. Så, yes. Sitter jag där och äter, så fint. Vad ska jag göra sen då? När jag börjar jobba 4 PM. Okay. Spela spel kan vi göra, eller? Eller ska vi skriva? Spela spel. Ja, det finns Sims Forever. Kan man spela Sims i The Sims? Eller kunde man inte det i trean också? Jag kommer inte ihåg. Men vad kul. Ska vi spela Sims i The Sims? Geek lesson. Jag är en geek. Det kommer inte jag ihåg. Jo, det kanske jag var. Zooma in. Jag vill se. Ah, alltså jag är så ovan med kontrollerna. Ah, vad kul! Jag spelade Sims i The Sims. Mitt favoritspel är ju The Sims. Och så sitter jag och spelar det samtidigt som min gubbe som är jag spelade Sims. Sen att de inte skapar en Moa-gubbe i The Sims där på datorn. Vad finns det mer att göra? Läsa en bok. Sen. Det gör vi sen. Så där. Ska vi se här. Telefonen. Det jag inte gillar med telefonen är att man inte kan ringa folk. Man kan smsa och chatta. Men man verkar inte kunna ringa någon. Och nu ska jag testa att åka någonstans. Yes. Nu ska vi se. Oh. Nu händer någonting. Det här gillar jag inte med The Sims 4. Att man, alltså, att det måste ladda när man ska åka någonstans. För precis som i tvåan så hackar det och hänger sig. Som det förmodligen har gjort nu också. Jag kan inte röra någonting. Det bara sitter fast. Okej. Ja, precis. Of course. Såklart. Och där dog spelet. Jag hade i alla fall tänkt berätta lite vad jag tycker om nya spelet. Byggläget älskar jag totalt. Jag älskar det så sjukt mycket. Jag älskar att det är så lätt att bygga och flytta rum. Och man kan liksom designa möbler, ändra färg på möblerna och sådär. Lite som man kunde göra i trean också. Så det tycker jag verkligen om. Det jag inte tycker om är att man inte kan rotera möblerna med hjälp av musen. Man kan göra det om man håller in musen och högerklickar. Men det tar så lång tid för man måste klicka och sen så roterar den, så klicka, rotera igen, klicka. Så man måste använda punkt och kommatecken för att kunna rotera dem. Och det tycker jag inte om. Jag tycker det var mycket lättare när man kunde rotera med själva musen. Nu har jag ju inte hunnit upptäcka så jättemycket av spelet, men av det jag har hunnit upptäcka just nu så kan jag berätta att jag tycker inte om att världen är så stängd. Jag kan gå runt lite i mitt grannskap och sådär och kolla, hälsa på folk. Men jag kan inte åka till så här, öppna tomter eller så här, med bokhandel och gymmet och sånt. För då måste hela spelet laddas och sen så kommer jag dit igen. Sen så när man jobbar också så är det ingen bil som kommer och hämtar en. Det är ingenting som påminner att nu är det dags att jobba. Utan man måste själv hålla koll på när det är dags för tiden. Det kommer upp så att simmen gör så här. Men nu ska jag åka till jobbet. Men det är jättelätt att råka klicka bort det. Och liksom, helt enkelt glömma bort. Så det tycker jag inte om. Och så när man är på jobbet. Då har man, man som spelare har ingenting att göra. Man bara sitter och väntar på att det ska snabbspolas till att simmen är klar på jobbet. I trean kunde man liksom välja olika alternativ när man var på jobbet. Som att till exempel, men nu vill jag snacka lite med arbetskollegorna. Eller nu ska jag jobba stenhårt. Nej, nu måste jag ta det lugnt. Nu måste jag sova. Så man kunde ändå påverka när man var på jobbet att göra saker. Men det kan man inte göra i fyran. Och det tycker jag är sjukt tråkigt. Och jag är jättebesviken på det. Och jag har ingenting att göra när simmen är på jobbet. Förutom att sitta och vänta. Och det är sjukt tråkigt. Kommentera gärna om ni vill att jag ska lägga upp en del 2 av The Sims. Och skriv gärna en kommentar och berätta vad du vill se. Om du vill se till exempel när jag bygger hus eller när jag spelar med simmen eller när jag ska upptäcka saker och sådär. Så kom med lite kommentarer och så hörs vi igen nästa gång. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal för fler videos och glöm inte att klicka på gilla-knappen om du gillar den här videon. Bye bye!